Varmt, varmt välkomna. Anton Alsander heter jag och arbetar som sakkunnig på Forum, idéburna organisationer med social inriktning. Och idag så ska vi prata om samhällsförändring genom ideellt engagemang, om nytänkande, kreativitet och organisering i tider av sociala utmaningar. Det här seminariet det arrangeras i relation till den internationella frivilligdagen som inträffade i måndags den 5 december. Och det här är en dag som har instiftats av FN för att hylla och lyfta det ideella engagemanget i världen. Allt det ideella engagemang som vi ser nationellt, lokalt och internationellt. I Sverige innebär det här till exempel att varannan svensk är engagerad ideellt i någon av våra drygt 250 000 organisationer. Och någonting som vi på Forum och Volontärbyrån uppmärksammar den här veckan genom att dela ut priset bland annat till årets volontär och årets initiativ. Innan vi startar dagens seminarium här så tänkte jag gå igenom några praktikaliteter. Vi kommer att spela in seminariet. Vi rekommenderar därför dig som inte vill medverka på bild att stänga av din kamera. I övrigt så uppmuntrar vi er till att ha kameran påslagen för att det är trevligt i det digitala rummet att kunna se varandra fortfarande. Jag skulle också vilja rekommendera er att byta ert namn, och det gör ni ju om ni inte redan har ett namn så att säga, så kan man ändra genom att klicka på more eller de här tre prickarna som finns invid ert namn, och sen på rename så kan man skriva namn och organisation. Era mikrofoner kommer också automatiskt vara avstängda och bara slås på i de fall som vi gett er ordet. Och dagens tema då, som sagt, det knyter ju an till det här priset årets initiativ som vi delade ut i måndags på internationella frivilligdagen. Och vi kommer att diskutera nytänkande, kreativitet och organisering idag. Årets initiativ, det fick organisationen Maskrosbarn för verksamheten Extra Vuxen, och som kommer få möjlighet att presentera den här verksamheten närmare under seminariet idag. Så vi kommer att få lyssna till Linn Englund från Maskrosbarn, och vi kommer också att ha ett panelsamtal i anslutning till Linns presentation med Jonas Wilstrand från Sveriges Stadsmissioner, Malin Lindberg från Luleå Tekniska Universitet och Patrik Skröder från Främja. Så ni är också varmt välkomna till det här webbinariet. Med det sagt så tänkte jag lämna ordet över till Patrik Skröder på Främja, som också har ingått i den jury som utsåg Maskrosbarn och Extra Vuxen till årets initiativ. Jag tänkte att du skulle få säga något kort om hur ni resonerade i juryn och för att sen kunna lämna över då till Linn. Välkommen Patrik. Tack så mycket Anton, och tack för att ni gör det här seminariet om en viktig fråga i en viktig tid. Juryn har bestått av mig, Malin, som är med här på vårt seminarie idag, men också Trolls Neubeck som är, eller var i alla fall fram till häromdagen, en av de som arbetade med Rädda Barnens Growth Hub, Maria Alsander på Forum och Arne Ljunglin på Synskadades Riksförbund som ju var pristagare förra året. Vi har också fått hjälp av dig Anton, och det tackar vi mycket för det är ju så att det var väldigt många som var nominerade till årets initiativ, och vi har som jury egentligen då bara tittat på tre stycken av dem som har varit då topp tre, och ur dem resonerat, diskuterat och vaskat fram då det som har blivit årets initiativ Extra Vuxen av Maskrosbarn.
Och vi har då tittat på sådana saker som grad av innovation. Det är ju inte så att årets initiativ måste vara ett jätteinnovativt verksamhet. Kan vara, är ofta, men det är inte likhetstecken mellan initiativ och innovation här, men det är en viktig del. Vi tittar också på de effekter som har uppnåtts och som vi bedömer kan uppnås, och vi tittar på hur långsiktigt hållbart vi bedömer att det här initiativet är. Och utan att spoila hela vårt seminarium så kan man väl ändå säga att vi var väldigt imponerade av hur Maskros barn har kunnat arbeta med samverkan med en viktig central myndighet för verksamheten, som då har varit socialtjänsten i de respektive kommunerna som man har arbetat med. Vi imponerades djupt av det. Och det var flera andra saker också såklart som jag tror vi kommer återkomma till här under seminariet. Så långt, Anton. Ska jag välkomna Linn, eller vill du göra det? Men jag gör gärna det. Linn Englund, Maskros barn. Varmt välkommen. Du kan få presentera dig själv, och sen så ska vi också visa en film om just ditt initiativ Extra Vuxen. Men du får chans att presentera dig nu. Och grattis till årets initiativ. Tack snälla, och tack för de fina orden. Jag heter Linn Englund och jag jobbar som verksamhetsutvecklare och barnombud på Maskros barn. Och ska ju prata idag då om Extra Vuxen. Yes, och för att lite sätta ramen så tänkte jag dela en film med er som ger en liten indikation här på vad Extra Vuxen är för någonting. Och då ska vi se så att jag lyckas med detta projekt. Det är alltid en spännande när man ska göra sånt här. Jag vill inte se det här igen. Jag vill inte se det. Jag har väl varit i helvete. Innan jag träffade dig kände mig alltid ensam, och det var aldrig någon som förstod mig. I skolan var jag ett problem, hemma var jag jobbig, men det var aldrig någon vuxen som försökte förstå, frågade mig varför eller hur jag mådde. Men så kom du. Först vågade jag inte lita på dig. Jag testade dig rejält. Jag var nog faktiskt ganska jobbig. Jag ville se om du var som alla andra eller om du stod kvar. Det spelade ingen roll vad jag gjorde eller hur jobbig jag var. Du fanns kvar ändå. Du var den första vuxna som stod kvar i stunder där alla andra gått. Med dig i mitt liv känner jag mig sedd. Jag har någon som frågar hur jag mår och som jag kan prata med. Du har hjälpt mig att känna att jag har ett värde. Jag vet inte hur mitt liv hade sett ut idag om du inte kommit in och gett mig det jag behövde som allra mest. En vuxen som såg, orkade lyssna och som blev den första vuxna som gjorde någonting för mig fast den inte behövde. Så där, då ska vi se om jag lyckas dela min skärm här. Så. Så där då. Jättekul att få prata mer om det här. Innan jag börjar prata om Extra Vuxen så ska jag bara säga några korta ord om Maskros barn. Några av er har säkert jättebra koll, men tänkte bara dra lite kort. Vi är ju en barnrättsorganisation som har funnits i 17 år. Vi arbetar med stöd till målgruppen ungdomar, alltså ungdomar 13-19 år som har en förälder som har ett missbruk, psykisk sjukdom eller utsätter dem för våld.
Och vi arbetar rikstäckande, det vill säga att vi möter barn från hela landet. Vi har ju 9 olika stödverksamheter och i vissa av de stödverksamheterna så samlas barn från hela landet, till exempel vårt lägerprogram eller lovläger som många brukar känna till. Eller vårt internetstöd är ju också ett sådant stöd där vi möter ungdomar från hela landet. Men vi har ju också många lokala samarbeten med kommuner och socialtjänsten där vi tillhandahåller insatser då utöver extra vuxen. Så det är liksom vårt stöd där vi möter ungefär 100 ungdomar i veckan. Vi har ju också ett omfattande påverkansarbete. Och det är ju kort och gott att vi är ute i olika sammanhang och företräder de barn som vi möter. Vi får fram deras röster till de vuxna som möter barn i sitt yrke, till de vuxna som beslutar kring barns liv, alltså beslutsfattare, politiker. Och vi skriver debattartiklar, vi är remissinstans och så. Allt vårt påverkansarbete gör vi tillsammans med ungdomarna, det tycker vi liksom är grunden i vår verksamhet. Och så driver vi olika utvecklingsprojekt. Så det här var en snabbdragning av maskrosbarn. Skulle kunna säga mycket, mycket mer, men det är inte det vi ska prata om idag egentligen. Utan vi ska ju prata om extra vuxen. Och det här var ju inte någonting som vi kom på bara så där, utan det har ju en bakgrund. Och det liksom som är grunden egentligen var ju att vi släppte en rapport 2016 som heter Jag är bara en påse med pengar, som handlade om ungdomars erfarenheter av stöd från socialtjänsten. Den kan man tycka att den har några år på nacken, men jag skulle säga att den fortfarande är aktuell och den kan man läsa på vår hemsida. Så jag kommer inte prata om alla resultat från den. Men det som vi såg i den rapporten var ju, ja, men framför allt så kom det fram, alltså barnen eller ungdomarna beskrev att de ville ha stöd för sin egen skull. De hade många erfarenheter av att liksom få stöd för hela familjen, bland annat att man fick mycket familjebehandling och att man fokuserade liksom på familjen. Men de önskade stöd för sin egna skull. Det som också kom fram där, men som vi utöver också den här rapporten också har sett i dialog med socialtjänsten. Vi har ju samverkat med socialtjänsten i många år, redan innan extra vuxen, är ju att barns behov är större än utbudet av insatser. Och det här beskriver också socialtjänsten, att man kan utreda ett barns behov, men att man sen också ser att så här, vi har inte tillräckligt med stöd för att tillgodose barnets behov. Så att det snarare då blir så att barn passas in i insatser istället för att insatsen anpassas efter barnet. Vi vet också och såg även här att socialtjänsten präglas av ett familjefokus och att det är väldigt centrerat kring att skapa förändring i familjen. Och det här beskrev ju vår målgrupp som väldigt problematiskt, att det var inte det man önskade, utan man ville som sagt ha stöd för sin egen skull. Sen kan man såklart jobba med familjen också, men att det upplevdes inte som ett stöd. Och vi såg ju också att socialtjänsten i många fall har begränsade möjligheter. Det vill jag liksom lyfta fram i det här, att det handlar inte om att socialtjänsten inte vill ge stöd, utan snarare att de inte kan. Att de har liksom det de har i sin verktygslåda och kan inte alltid liksom ge barn det de behöver. Men det som vi framförallt såg och som var grunden till just extra vuxen, eller till projektet då som då hette Mellanrummet och finansierades av Childhood och Vinnova, var att det var ett glapp mellan öppna insatser och placering. Och för er som inte har stenkoll på socialtjänstens stöd, så är ju det då öppna insatser är ju till exempel kontaktperson, alltså att man får träffa någon en gång i veckan eller att man får en kontaktfamilj som man åker till kanske varannan, var tredje helg, eller familjebehandling. Och placering är ju då att man bor någon annanstans, att man inte kan bo kvar hemma. Och däremellan så är det ett ganska stort glapp, och det är många ungdomar som då riskerar att falla mellan stolarna, som står utan stöd. Och därför så bestämde vi oss för att starta det här utvecklingsarbetet, att utveckla en ny form av stöd för att fylla det här mellanrummet. Så vi startade ett utvecklingsarbete tillsammans med ungdomar och socialtjänsten. Vi har använt en metod som heter tjänstedesign, och jag ska inte prata så mycket om den, för att det skulle man kunna prata mycket om också. Men det man kort och gott kan säga är att man
hela tiden man utgår från målgruppens problemformulering och att det är de som sätter liksom agendan i vad det är som vi ska, vilket problem vi ska angripa. Och sen får de vara med under hela processen och utveckla liksom lösningen, om man ska säga. Och det här var ju en lång process, så vi hade många olika förslag, men till slut så landade vi då i insatsen extra vuxen. Och nu har jag redan pratat lite om så här, men varför behövs nya insatser som extra vuxen? Ja, det vi vet är ju liksom att befintliga insatser som finns, framförallt då öppenvårdsinsatser, att de sällan är utvecklade eller utvärderade, att de har sett väldigt likadana ut under väldigt lång tid, trots att det hänt väldigt mycket i samhället och att det finns stora behov hos den här målgruppen. Och har man utvärderat så är det väldigt ovanligt att man har gjort det utifrån barns upplevelser. Då har man ofta liksom frågat föräldrar om deras upplevelse av stödet. Och så har jag redan sagt det här, men insatser som ges till hela familjen blir inte alltid stöd för barnen. Ni får ursäkta så att det är någon här i byggnaden som borrar, som jag tyvärr inte kan styra över, men det var det. Barn önskar stöd för sin egen skull. Och det som ungdomarna i det här också tryckte på var behovet att få komma hemifrån. Det man ska komma ihåg är ju att det här är en målgrupp som trots att de ändå kan bo kvar hemma är otroligt utsatta. Det är ungdomar som lever i familjer med missbruk, psykisk sjukdom, svår omsorgssvikt, kan ha upplevt våld tidigare. Så att det är vad man också kan kalla liksom placeringsnära, att det är ändå ungdomar med många behov. Och där de beskrev det här behovet i att så här, ja, men ibland, jag kan bo kvar hemma, det är bra ibland, men ibland så vill jag bara liksom komma bort och sova borta och få en paus. Och det är någonting som vi liksom har tagit fasta på också i extra vuxen. Det finns ju en insats om en kontaktfamilj som är så att man får komma iväg varannan, var tredje helg, men det är ju en insats som primärt ges till yngre barn och som man också ser som en insats som avlastar föräldrarna. Det är också så man kommunicerar den till barnet, att liksom, det är föräldrarna som får stödet att få en paus. Och det är inte det som ungdomarna behöver. De beskrev också att det var svårt med till exempel kontaktfamilj för att den är så pass styrd. Och de önskar en högre grad av flexibilitet att själva få vara med och bestämma när man ska sova borta. Och att det inte är exakt den här helgen varje månad. Men också för att de behöver få känna att de har ett värde. Det här är ju ungdomar som ofta inte blir så bekräftade eller får så mycket kärlek hemifrån. Så kan det vara, det kan såklart vara liksom olika problematik. Det kan se jätteolika ut. Och de beskrev också att de behövde hjälp att prata om det som är jobbigt. Att deras erfarenheter av insatser från socialtjänsten beskrev de lite ibland som en betald kompis. Alltså att det är någon som man hittar på aktiviteter med. Men inte som nödvändigtvis ger det här emotionella stödet. Och vissa som vi pratade med utvecklarna här hade ju den erfarenheten. Men då var det personbundet. Då var det så att då fick jag en väldigt bra kontaktperson som gav mig det. Men det var liksom inte en del av uppdraget. Och så när vi pratade med socialtjänsten så beskriver man ju inte det på så sätt heller. Utan man beskriver ju kontaktperson som en insats där man liksom, man behöver komma ut och komma bort hemifrån och hitta på grejer och liksom mer för de ungdomarna som också är ganska isolerade. Så kan man ju tänka sig, prata om det som jobbigt, det ska väl BUP göra. Ja, det kan man tycka, och det är såklart att många av de här ungdomarna också kan ha ett behov av att få stöd från BUP. Men BUP, ska man ju komma ihåg, alltså det är ju behandling. Och många av de här barnen behöver ju stöd här och nu och prata om det som är jobbigt från en annan vuxen. Och det är det som vi då har byggt in i extra vuxen. Det behövs också mer flexibilitet och medbestämmande. Många insatser som ges av socialtjänsten idag är på vuxnas villkor och utifrån liksom vuxnas förutsättningar. Så vi ville också i det här vända på det så att insatsen istället skulle utformas utifrån ungdomarnas önskemål och förutsättningar. Och att de också skulle få vara med och bestämma. Och här är det ju liksom att de får vara med mer. Det är såklart de inte kan besluta om allting när det kommer till socialtjänsten. Socialtjänsten måste ju också fatta de här tuffa besluten.
Men att de får i en högre grad vara med och önska vem det är så blir den här extra vuxna. Sen så kan man inte beställa en person, men man kan få vara med och önska. Och sen den här sista som är väldigt, väldigt viktig. För det är ju så att man jobbar väldigt liksom centralt kring familjen och kring att det ska ske förändring i familjen. Det är ju därför familjebehandling är den liksom vanligaste insatsen som ges från socialtjänsten. För att man försöker, och det är ju målet alltid, liksom, om det går att skapa förändring i familjen så att barnet kan bo kvar och att det kan funka. Och jag menar, i vissa familjer så funkar ju det där det är liksom konflikter och man kanske har svårt att kommunicera. Men för de här barnen så finns det ju också ofta någon annan problematik som gör att det är väldigt jobbigt att vara hemma. Till exempel om man är missbruk eller psykisk sjukdom eller någon annan form av brist hos föräldern. Så därför tycker vi att det är viktigt att trycka på det här, att, så här, att barn har rätt till stöd oavsett förälderns förändringspotential. För det är ju så att om man inte når en förändring i familjen så kan det ju tyvärr ofta bli så. Det här beskriver de kommuner vi har jobbat med, att man då släpper familjen för att så här, man ser att ingen förändring nås. Man har inga andra insatser att ge och så får inte barnet något stöd. Och där ser ju vi att extra vuxen skulle kunna vara och har blivit en sån insats som man kan ge när det inte finns någon förändringspotential hos föräldrarna, men barnet ändå behöver stöd. Så kanske ni sitter här och undrar, vad är extra vuxen då? Man kan säga att det är en ny form av kontaktinsats. Det finns många likheter mellan både kontaktperson och kontaktfamilj. Och det här kan man ju säga att, nu har vi ju varit inne på det här i samverkan med socialtjänsten. Och att det var också därför att vi hade ju många olika insatsförslag. Men varför vi valde extra vuxen, för vi såg också en potential i att det här är ändå någonting som socialtjänsten skulle kunna ta sig an. Det är liknande insatser de redan har, men ändå med ganska stora olikheter som skulle skapa verklig förändring hos dem. Men ändå någonting de kan relatera till. Men det är en högre grad av flexibilitet. Och det handlar om extra vuxen. Man kan se det som att många barn har ju till exempel en mor- eller farförälder eller någon kompisförälder, någon annan släkting eller någon i sitt nätverk som man kan gå till när man har det jobbigt hemma, som man kan ringa och få stöd ifrån. Men för den målgruppen som vi jobbar med och som socialtjänsten möter så är det så att det ofta är ett väldigt begränsat nätverk. Det finns i alla fall ofta liksom inte ett funktionellt nätverk. De här trygga vuxna finns inte runt de här barnen. De är väldigt ensamma och ofta också liksom isolerade. Så det vi tänker med extra vuxen är att man lägger till den här extra vuxna i barnets nätverk. Och där är ju också en väldigt viktig liksom, ja, men del i det här, den här flexibiliteten, att kunna höras när man behöver det, kunna höras vid behov, att kunna få vara med och bestämma när man ska ses, att det inte behöver vara liksom satt den här dagen varje vecka, men också att behovet kan variera över tid var ju någonting som vi tog fasta på som är väldigt viktigt, för att så ser ju inte en ungdomsliv ut, att det är exakt likadant hela tiden, inte någons liv, men de beskriver att det kan vara perioder där det är lite tuffare hemma, där det är, man har ett större behov av att träffa sin extra vuxen och komma bort hemifrån. Och sen så kan det vara perioder där det är lite lugnare och att man då ska ha den möjligheten att det ska liksom vara flexibelt och att omfattningen kan variera över tid. Men det här då, om man tänker, för nu tänker några av er säkert att det här är på många sätt likt kontaktperson, att det är en person, nu har jag beskrivit liksom det här med emotionella stöd, att det är vissa, eller stora olikheter i det. Men det som också är den största skillnaden är ju att man också har möjlighet att sova över. Och det här är ju inte, tanken är ju aldrig att det här ska bli någonting istället för placering, utan vi pratar ju om kanske 1-2 nätter i månaden. Så när det är liksom tufft hemma, man behöver en paus, så ska man kunna sova hos sin extra vuxna. Det emotionella stödet har jag varit inne på, och hur får man det då? Vi har tagit fram ett ganska omfattande stödmaterial som man jobbar med då med sin extra vuxen. Det är olika. Ungdomarna har ju fått vara med och bestämma i det också. Vi frågade dem, så här, vad är viktigt att prata om? Och då tog de fram liksom självkänsla, självförtroende, relationer, starka känslor och stress.
samtycke, sexualitet. Och så har vi skapat ett material kring det för att liksom vara lite som en dörröppnare. För att ibland är det svårt för ungdomar att bara börja prata. Och då behöver vi vuxna visa att det är okej och att börja prata om de där ämnena som barn ofta inte tycker är så svåra, men som vi vuxna kanske inte pratar om tillräckligt mycket. Precis, det här var jag ju inne på med flexibiliteten. För att frångå det här styrda då, så har vi ju istället att man får en pott med tid som man då själv får liksom disponera. Då är det kanske över en månads tid som man får styra hur många timmar man kan träffa sina extra vuxna och hur många nätter man kan sova där. Hur gör vi det här då? Kan ni undra, hur har vi samverkat med socialtjänsten? Det är ju liksom en sån här en utmaning som många står inför. Och så som vi har jobbat, jag ska inte gå in på det jätteingående, men kan säga några ord om först liksom varför vi valde att göra det här tillsammans med socialtjänsten. För att vi har ju också andra insatser, alltså maskrosbarn, som vi liksom tillhandahåller, som vi är mer leverantör av till socialtjänsten. Men med extra vuxen så såg ju vi, och det här är ju också lite det som Patrik var inne på, varför vi såg också att det är en hållbarhet i att jobba in någonting i socialtjänstens liksom befintliga utbud av insatser och att de skulle äga insatsen. Och det här har ju, det har ju varit mycket utmaningar och det har krävt tid. Men det jag ska säga är att det hade ju aldrig gått utan de här kommunerna som har ändå visat att de har velat. Så det vi har gjort är ju att kommunerna har fått forma en projektgrupp med medarbetare från olika berörda enheter. Och så har vi jobbat tillsammans i ungefär ett år. Och där är ju vi då ett implementeringsstöd. Alltså det är de som gör arbetet. Och det är någonting som vi har tyckt varit väldigt viktigt. Att det är de som ska känna liksom ägandeskap över insatsen. Och att det kan också finnas liksom lokala variationer i de olika kommunerna. Så är det ju, det kommunala självstyret ser ut så ändå. Att det ser väldigt olika ut i alla kommuner. Och så vi har funnits där som ett stöd. Och så har de fått jobba på. Och vi ser ju också, det ska jag prata om lite, men varför vi också valde att göra det här är för att vi tror att med att jobba inifrån med en kommun ger inte bara en ny insats, utan vi tror att det här också kan ge ringa på vattnet. Att vi kan vara med och rucka på gamla system som finns inom socialtjänsten som har funnits i många, många år genom att plocka in en insats som är utvecklad av ungdomar och som tvingar dem att göra saker på nya sätt, får dem att reflektera över: jaha, men kan man göra så här i det här? Kan vi också applicera det på andra delar av vår verksamhet? Nu vet jag inte vilka det är som lyssnar, men vi ska ju säga det. Att vi tycker att det här är så pass viktigt. Det här är ju inte längre någonting som vi får projektstöd för eller som liksom finansieras på det sättet. Men vi har ändå valt att vi vill fortsätta göra det här för vi tycker att det är så pass viktigt. Vi har jobbat med 6 kommuner hittills. Och det är ju Lidköping, Borås, Lindesberg, Sigtuna, Mark och Vetlanda. Och det finns fortsatt möjlighet till kostnadsfri implementering. Mina kontaktuppgifter kommer i slutet. Så är man en kommun, eller jag kan inte säga känner man en kommun, men känner man någon i en kommun som man tror skulle vara intresserad, så finns det den möjligheten. Vilka resultat ser vi då? För det här är ju väldigt spännande. Vi har faktiskt gjort en liksom uppföljningsstudie på det här tillsammans med FoU Nordväst som har tittat på då Borås och Lidköping har de intervjuat, för det är de som har varit igång längst. Det kan man ju säga att det här är också ett utvecklingsarbete som vi drev under pandemin. Och det är såklart att det har funnits utmaningar med det, att få kommuner att kunna liksom avsätta resurser för att gå in i ett utvecklingsarbete. Men de två kommunerna, det de beskriver och som egentligen är en av de största liksom vinsterna i det här, förutom att de har mer stöd att ge, är att de beskriver att de har fått en förändrad syn på vad delaktighet är och vilket stöd som ungdomar vill ha. De beskriver det liksom som att man arbetar mer kompensatoriskt. Det jag var inne på tidigare i att man försöker liksom nå förändring i familjen. Och sen så när man inte når den, att man då kliver ut och att det här har varit en liksom inställning i att socialtjänst ska snabbt in och snabbt ut. Så att man ska inte vara inne i en familjs liv mer än nödvändigt.
här beskriver de istället nu att ja, men då kan vi jobba runt de omständigheterna som finns. Och vi kan kompensera det här barnet för det föräldrarna brister i. Och det är ju kanske inte ett nytt arbetssätt, men på många sätt ett förhållningssätt och arbetssätt som man har gått ifrån de senare åren. De socialsekreterare som varit med i projektgrupperna som har jobbat i många år pratar ju om att det här är ju någonting som vi gjorde förut och det är så här vi jobbade då. Och det är så här man ska jobba, men att av olika anledningar så har man liksom tagit steg därifrån. Det som också är väldigt fint är ju att det här är ju en flexibel insats. Och jag menar bara den målgruppen som jag har beskrivit och det spannet av ungdomar, där kan det ju variera väldigt mycket mellan behov. Det kan ju dels vara de här ungdomarna som är väldigt placeringsnära, som har väldigt komplexa behov, men det kan ju också vara ungdomar med inte lika stora behov, men som ändå skulle behöva en extra vuxen. Och så kan ju livssituationerna se annorlunda ut. Så här har ju kommunerna beskrivit dem att det är en av liksom vinsterna med insatsen. Att de kan anpassa den och de kan göra den så att den passar ungdomen och den ungdomens livssituation. Många ungdomar som kommer i kontakt med socialtjänsten upplever ju ibland det här att man behöver pröva olika insatser innan man får det som hjälper. Till exempel då familjebehandling, och att det behöver gå ganska lång tid innan man får rätt stöd. Och här ser vi en ökad möjlighet att ge rätt stöd i tid. Och sen så det som är liksom kanske det mest spännande. Så vilka barn är det som har fått stödet då? För det är ju några barn som redan har fått en extra vuxen. Vilket vi ju såklart är jätteglada för. Och där kan vi ju säga att det har sett väldigt, väldigt olika ut. Men jag tänker att jag ska ta några exempel. Och där så är det till exempel en ungdom som tillsammans med sin familj har haft kontakt med socialtjänsten under en väldigt lång tid, i stort sett hela livet, och där man har aldrig upplevt att man har fått det stöd som hjälp. Man har inte sett någon förändring hos vare sig ungdomen eller familjen, men man har ändå liksom haft återkommande kontakt. Och så fick den här ungdomen en extra vuxen. Och det här är liksom första gången som socialtjänsten ser en positiv förändring. Att ungdomen får en bättre psykisk ohälsa. Gick tidigare inte alls till skolan, men cyklar nu flera kilometer till gymnasiet. Och har verkligen fått en så fin relation med sin extra vuxna. Har fått ha sin extra vuxna nu i ungefär 1,5 år. Och liksom har börjat ha, ungdomen har också social fobi, börjat våga komma ut, träffa andra. Göra saker som hen tror är liksom vad normala människor gör, som hen beskriver. Och att det liksom är det första som faktiskt har hjälpt den här ungdomen. En annan ungdom är en ensamkommande ungdom som bor på ett HVB-hem. Och där, det här var ju inte tänkt som en insats för placerade barn. Men där har den här ungdomen hela tiden önskat att få komma till en familj. Att få det stödet. Men man har inte hittat ett familjehem. Så då gjorde man istället så att man gav den här ungdomen en extra vuxen så att den skulle få komma hem till en familj och få äta middag och få liksom knyta an till det. Så att det finns liksom variationer i hur man kan använda det här också, vilket är väldigt, väldigt fint. Och det som jag också vill lyfta i det här, jag lyfter det också även på prisutdelningen i måndags, men att vi tycker att det är väldigt fint att det är inte Sveriges största kommuner som har valt att ta det här steget. Kanske Sveriges modigaste, det vet jag inte. Men det är ändå väldigt fint att det också är små kommuner som har 10 000 invånare som väljer att göra det här och som har det väldigt tufft. Generellt, och jag försöker liksom, brukar lyfta det till dem, och de har ju också den känslan att sitta i den här projektgruppen gör att man får känna liksom att man är stolt över det man gör och att man får känna att man är en kommun i framkant, och det beskriver de också väldigt tydligt i den här utvärderingen. Och det här är ju väldigt mycket så här, vilka resultat vi ser i kommunen. Vi har ju ännu liksom inte kommit så pass långt att vi kan se liksom utvärdera extra vuxenstödet, och det vill vi och kommer vi göra, men där behöver vi komma upp i ett större antal av ungdomar, så, men det är såklart också jätteintressant och någonting som vi har med oss. Linn,
Ja. Ja, där kom en tack. Ja, men jag har koll på tiden. Det är bra. Så då tackar jag för mig. Är det så att man är intresserad eller vill veta mer, så kan man höra av sig. Tack. Stort tack, Linn. Och jag tänker att vi alla ska ta dig vid orden där. Du skriver att under, eller säger att under 2023 så finns det möjlighet att samverka med er inom ramen för extravux, att ni erbjuder det här implementeringsstödet. Så det är väl någonting som vi alla bör ta med oss. Men varmt tack för en jättespännande presentation. Exemplifierar väldigt tydligt den innovationskraft eller den förändringskraft som finns i idéburen sektor och har funnits under en väldigt lång tid. Jag tänkte släppa in Patrik Skröder från Främja igen, men också Malin Lindberg från Luleå tekniska universitet samt Jonas Wilstrand, generalsekreterare på Sveriges statsmissioner. Och Linn, du hänger också kvar för ett gemensamt samtal nu utifrån ert initiativ, men också i ett större perspektiv, så att säga, civilsamhällets bidrag till välfärden och till demokratin, inte minst i en samhällsutveckling som innebär i många avseenden ökade behov. Och vi ser ett flertal organisationer, Rädda Barnen, Hela Människan, Statsmissionerna med flera som har under en tid nu sett att i ljuset av och i spåren av en ökad inflation, minskade resurser till kommuner och så vidare, en ökad utsatthet. Hur ser vi att vi kan hitta vägar framåt och liksom utnyttja den potential som finns i civilsamhället att möta de här utmaningarna? Så varmt välkomna Patrik, Jonas och Malin. Och jag tänkte börja med dig, Malin, som också har medverkat i juryn till årets initiativ. Vilka är dina reflektioner på Maskros barn här? Men de är ju tusentals såklart. Tack, Linn, för en jättespännande diskussion. Och jag under juryarbetet, jag tittade ju också, det kan jag faktiskt rekommendera. Det finns ju ett helt webbinarium att titta på som är på en timme drygt, tror jag, där ni också har med socialtjänst och utvärderare och liknande. Så det är, och jag tycker det avspeglas i din presentation att det är väldigt, ni har gjort ett väldigt bra jobb med att, vad ska jag säga, beskriva vad ni har gjort och även försöka förtydliga det ur olika perspektiv. Så att jag tycker det är ett jätteintressant exempel just på som ni beskriver, att det är liksom drivet från civilsamhällets sida. Ni försöker involvera unga i utformningen av det här. Och nu det nya jag fick höra nu från dig, det var ju att ni hade använt tjänstedesign specifikt. Och där blir man nyfiken. Har ni någon samarbeten där? Vem är det som, vilka har ni tagit hjälp av, eller har ni sån kompetens själva? Vill du säga något, Linn? Ja, precis. Nej, men vi har ju, det är ju roligt, för tjänstedesign är egentligen ett arbetssätt som vi alltid har använt oss av inom organisationen. Men för några år sedan så blev vi också utbildade i det och fick mer liksom information. Så det är ju någonting som vi nu driver själva och arbetar på det sättet. Mm. Och det är ju jättespännande, och flera här i rummet har säkert koll nu på vad design och tjänstedesign är. Men för er som inte har det, så handlar det ju mycket just om användarperspektivet och att ha någon sorts prövande arbetssätt. Och där är det ju jättespännande att ni har lyckats få till då, som du säger, att ni har många insatser där ni själva är leverantörer till kommuner. Men att i det här fallet så såg ni värde att försöka få in det. Och jag är intresserad mig mycket för civilsamhällets historiska innovativitet. Alltså före välfärdssamhället bildades, så var ju många av de dagens välfärdslösningar uppfanns ju ofta i civilsamhället. Men, och sen när då välfärdsstaten växte fram där i mellankrigstiden, att då sögs mycket upp i den offentliga sektorn. Men idag ser det ju inte riktigt ut så. Så där tyckte vi att
er insats också innovativ just för att ni har lyckats få till någon sorts integration och samarbete med socialtjänsten. Så jag stannar där för nu så får vi höra fler röster. Tack Malin. Då vänder jag mig till dig Jonas på Sveriges Stadsmissioner. Utifrån Malins reflektioner men också förstås Lins presentation. Hur skulle du beskriva, hur märker ni på Stadsmissionen av den här ökade sociala utsattheten? Och vad tror du, hur ser du på ansvarsfördelningen mellan det offentliga och ideella organisationer? Men också det privata här i samhällskontraktet. Vad kan och bör idéburen sektor bidra med utifrån din horisont på Stadsmissionen? Välkommen. Tack. Först vill jag verkligen säga grattis till Maskros barn. Jag blir verkligen berörd och fantastisk innovation. Och det är också ett skolexempel på att visa att en social innovation som vi i civilsamhället är superbra på, det är inget hokus pokus. Utan fika är ju inte innovation. Att vara vuxen är inte innovation. Men om man slår ihop en extra vuxen och fika med ett behov så blir det en innovation. Det är liksom, det var precis så som jag älskar att arbeta. Och jag vill säga stort grattis och helt rätt val. Men statsmissionerna i Sverige har ju många år märkt ett ganska radikalt ökat tryck i våra verksamheter. Egentligen började det 2015, men efter 2015 så har det ju bara accelererat ett antal olika samhällskriser i Sverige. Och vi har liksom ställts inför stora frågan, hur gör vi för att vara relevanta och tillgängliga i en tid där det nästan blir svårt med att hitta resurser och behov att få det, logiken att gå ihop. Men för oss har det alltid varit absolut viktigaste att just vara tillgängliga, att försöka och då hitta nya arbetssätt som gör att de som behöver någonting från oss når oss och att de upplever att det är relevant det vi gör så att säga för deras behov. Jag kan ta några exempel som vi gör, som liksom har hänt de här sista åren då. Till exempel, vi är ju en gammal, vi har funnits över 100 år och Stadsmissionen sysslar mycket med mat och klädutdelning. Det är liksom sån här DNA-grej. Ja, men det har inte dels har det känts som att det var liksom omodernt. Och vi har inte hunnit med helt enkelt. Ja, idag så delar vi ut presentkort till våra second hand-butiker. Människor kommer gå själv ut till en butik, precis som du och jag. Och handlar sina kläder och väljer själv vilken vinterjacka man vill ha. Och liksom t-shirt eller vad det nu är. Och gå fram till kassan med ett presentkort, precis som vilken människa som helst. Och får ut, och blir också hjälpt så att säga, på samma gång. Och vi kunde stänga ner våra klädförråd och möta människors blickar istället och prata i våra sociala verksamheter. Matkassutdelning fortsätter väldigt mycket, men samtidigt har vi byggt butiker. Där folk blir medlemmar och kan då gå in och handla i en butik med 70% rabatt. Och liksom, det blir tillgängligt på det sättet. Och Anton, du frågade också, ja, men är det vårt ansvar nu då? När liksom behoven blir allt större? Ja, men jag tycker att civilsamhället, det vill säga alla vi i organiserad form. Civilsamhället är ju faktiskt du och jag. Det är ett friskhetstecken i ett samhälle när engagemanget är stort och ansvarstagandet är stort av alla. Näringsliv, civilsamhälle, ideella idéburna och det offentliga. Det är ett friskhetstecken när alla hjälps åt och vi ska också hjälpas åt. Det jag ser risken nu det är att vi liksom får någon slags välfärdsekonomi där det är civilsamhället som får det yttersta ansvaret. Och där tycker jag ju är katastrof just nu, att vi börjar se mer och mer att det krackelerar. Så där, och då brukar vi säga så här att de som ger oss pengar, Stadsmissionen är lite speciella, vi är ju både ideella, idéburna och röstbärare, men de insamlingsfinansierade verksamheterna ska aldrig ta det ansvar som det offentliga har.
Det vill säga en gåvogivare ska ju inte behöva extra skatt för någonting. Ibland måste vi göra det, och då går vi ut med stora megafoner och säger att stopp här, det här är ert ansvar. Vi gör det just nu, men det här måste ni göra. Sen kan det vara så att det offentliga, en kommun, tar över det ansvaret, och då räcker vi upp handen och säger, ja, men vi lämnar gärna ett anbud och så driver vi den här verksamheten för er. Då blir det ju idéburet. Och det, då har ju inte samhällskontraktet konkurrerat, utan då är ju vi en del av, då är vi ett alternativ helt enkelt, och då gör vi det. Och så bär vi då alla de som kommer till oss rösten i de rummen som inte de når. Så det jag vill säga, det är att allt är viktigt. Man måste ha flera tankar igång samtidigt. Man måste vara ett komplement, man måste vara engagerad, och man måste skrika högt när det inte fungerar. Då fungerar ett samhälle. Tack Jonas för din reflektion. Jag tänkte jag vänder mig till dig Linn här. Du, jag såg att du nickade vid ett flertal tillfällen. Hur har det här varit en diskussion under tiden ni har tagit fram det här konceptet extra vuxen i relation till Socialstyrelsen, den här ansvars- och rollfördelningen? Ja, men det är väl alltid en diskussion för oss i att vi gör väldigt mycket, och vi jobbar också med en målgrupp som är, ja, men så här, som är otroligt utsatt och som i många fall har en kontakt med socialtjänsten och behöver ett stöd därifrån. Och där har ju vi alltid sagt och säger fortfarande så att vi kan inte, ska inte ersätta socialtjänsten. Att det vi kan ge dem är, ja, men ett tryggt sammanhang, vi kan ge dem ja, men någonstans att vara, träffa andra, stödsamtal, hjälp i kontakt med socialtjänsten. Men vi kan inte bevilja ett stöd, vi kan inte placera ett barn. Och jag tänker att det är väldigt viktigt att så här, hålla den balansen också, att se, ja, men vad kan vi göra för att förändra? Det är det också mycket vi har tänkt med extra vuxen, i att vi kan vara med och förändra socialtjänsten inifrån. Så det är absolut en diskussion som vi har, och är väldigt viktigt att komma ihåg att så här, civilsamhället ska ju inte ersätta det offentliga. Och jag delar ju den bilden också, att så här, i många fall så är det ju så att det läggs ett ganska stort ansvar på civilsamhället som kanske inte alltid ska vara där. Så. Tack Linn. Jag vänder mig då direkt till Patrik som jobbar som samordnare för civilsamhällesfrågor på Främja. Utifrån Maskros barns exempel här med extra vuxen och det Linn precis just sa. Om vi, så att säga, hur ser du på förutsättningarna för idéburna, den idéburna förändringskraften idag? Och hur ska vi tillvarata och utveckla den utan att så att säga, i samverkan och i dialog med det offentliga? Men vad behöver till för att vi ska nå längre? Ja, listan är väl ganska lång där då, men vi pratar ju om lite olika saker här också. Vi pratar om civilsamhället och ideellt arbete och föreningslivet, och där ska man ju ha med sig att det mesta av det föreningslivet vi har, det är väldigt ideellt, det är ideella, förtroendevalda, icke-anställda som gör en stor del av arbetet. Sen har vi också haft en professionalisering i sektorn där vi har blivit fler anställda och där vi har försökt jobba mer då som idéburna välfärdsutförare i offentligt finansierade sammanhang. Och där är det ju väldigt, väldigt få som gör det i Sverige. Det är 3% av den offentligt finansierade välfärden som görs av idéburna civilsamhällesaktörer. Jämför man med de nordiska länderna så är det, ja, där har man 12-14%. Så när den här expanderande välfärdsstaten som Malin pratade om började privatiseras, så blev den ju just privatiserad, och det var inget som gick till idéburna aktörer. Och det här tror jag handlar någonstans i grunden om vad har man för bild av och perspektiv på oss som en samarbetspartner och någon som man kan samverka med. Det är en ganska tvådimensionell bild i Sverige. Det finns offentligt och det finns privat. Och det som är civilsamhället någonstans däremellan, det är ofta något som är härligt och positivt och som man någonstans i grunden har en bra inställning till. Men man ser oss inte riktigt som den stora omfattande aktör som vi skulle kunna vara om vi ville. Och där tror jag
att det just nu finns en del att försvara. För jag menar, jag har de senaste 20 åren mötts av den här välviljan verkligen av att ja, men det är positivt med civilsamhället. Nu blir det mer och mer också ifrågasättande och hot mer eller mindre. Man ser oss som hot många gånger. Vi har inga regler som styr oss. Vi har en del egna finansieringsmöjligheter. Vi är självständiga. Vi kan hitta på saker utifrån behov och kunskaper som vi har och där vi vill agera. Men det är ingen politiker som styr den verksamheten. Och det kan ju uppfattas som lite jobbigt ibland då, från den sidan. Så där tror jag att vi behöver alla tillsammans stå upp för det vi är som ett fritt civilsamhälle. För det är ju där någonstans grunden för innovation och möjligheter att kunna ta initiativ finns. Vi är fria, vi är självständiga. Men sen, jag menar, vi jobbar också med frågor som handlar om intern moms eller skatt på samarbete inom organisationer som kanske inte är den fråga som är på de flestas dagordning varje dag, men den gör stor skillnad för hur vi kan eller inte kan samarbeta med varandra. Till sånt som rör upphandlingar och EU-regelverk egentligen i hur man ser på ekonomiska och icke-ekonomiska tjänster där modellerna är ganska mycket företagstänk och vi behöver lite andra saker för att kunna fungera mer och bättre. Och det är väl sånt som vi behöver göra mer av och det gör Främja men ofta tillsammans med Forum, Famna, Giva Sverige, Sivos och andra civilsamhällesaktörer. Tack. Jag ser att flera räcker upp handen och min kollega Anna Snellar skrev precis, om ni har frågor till någon av deltagarna så får ni gärna skriva dem i chatten. Och vi har en fråga från Anita här till dig Linn. Hur rekryteras de vuxna och vilka krav ställs på dem inom ramen för extra vuxen då, tolkar jag det som? Ja men precis, och det är ju någonting som vi har jobbat med, nu pratar jag inte så mycket, men det är ju generellt svårt att rekrytera folk till socialtjänsten. Så att vi har ju på olika sätt försökt att liksom hitta de här outnyttjade krafterna i samhället, för nu har vi pratat mycket om liksom civilsamhället, att det finns ju en vilja att hjälpa till, men att man kanske inte alltid hittar till socialtjänsten. Så där har vi ju liksom olika sätt att försöka jobba kring att nå dem. Och så bjuder vi in till en informationskväll där de får veta mer och så får man anmäla intresse. Och sen så de krav som ställs, de utreds som kontaktfamiljer. Så att det är ju såklart att så här, socialtjänsten ställer ju höga krav på dem. Att så här, man tar ju utdrag från belastningsregistret och från massa olika myndigheter. Och man intervjuar, man gör ett hembesök. Det som är skillnaden mot till exempel familjehem är att man inte har kravet att man behöver ha ett eget rum. Men att man ska inte sova i samma rum som sin extra vuxen. Så man kanske sover i vardagsrummet på en bäddsoffa eller sånt där. Så att det är klart att så här, det ställs krav och man ska vilja göra det här. Ha ett engagemang för ungdomar och de utreds såklart av socialtjänsten. Precis som andra uppdragstagare. Tack. Om vi har någon mer fråga så vore det jättebra att skriva dem i chatten. Om inte så tänker jag att jag vänder mig till dig. Nu ska vi se, nu kommer det. Här kommer en fråga från Helena Hummasten. Jag vill gärna veta hur till exempel Maskrosbarn jobbar med hemlösa barn och papperslösa barn. Om ni möter, och då inom parentes förslaget om att lärare ska kunna ange att de inte ska kunna gå i skolan och så vidare. Jobbar ni med den här målgruppen också? Alltså det är ju inte en målgrupp som vi utesluter såklart, utan vi har ju liksom inga krav på det kravet som när barn kommer till oss och vill få stöd är ju att de känner att de kan identifiera sig som maskrosbarn, att de känner igen sig i det vi pratar om. Så det är, men jag skulle nog säga att det är inte en målgrupp som vi möter jättemycket, och det tror jag kanske handlar om att man då kanske vänder sig. Om man kanske har en problematik som gör att man vänder sig någon annanstans primärt. Men det är inte en grupp som vi utesluter på så sätt. Så att man är välkommen till oss och vi ställer inga krav på. Det enda kravet är att man ska kunna identifiera sig med att man är i vår målgrupp. Tack.
Då ber jag att få återvända till dig, Malin, igen här utifrån ditt perspektiv från akademin. Om vi backar bandet här några steg och så utifrån ett historiskt perspektiv. Vi har ju pratat om maskrosbarn som ett sätt, extra vuxen som ett sätt att förändra inifrån. Och du var inne på att det är många innovationer eller saker som idag är självklara i välfärden som kommer, som är sprungna ur civilsamhället. Vad är din bild? Är det här någonting som på något sätt krockar med, liksom, med det offentliga åtagandet? Eller ser du att det här kan samexistera? Att man har den här idéburna utvecklingen och det offentliga ansvarstagandet och åtagandet sida vid sida? En något ledande fråga kanske? Ja, men precis. Vi har ju just gjort en studie av civilsamhällets insatser för arbetslivsinkludering. Och där såg vi att det finns ju, arbetsmarknaden är komplex. Så att som civilsamhällets aktör, om du ska jobba med att hjälpa människor in på arbetsmarknaden, så måste du relatera till den offentliga sektorn och systemet som finns. Och där såg vi att man använde lite olika strategier som jag kan tänka mig tillämpliga även här. Att man, och det är egentligen en ganska gammal teori av som man, bland annat Erik Blenberger, som tidigare var på Ersta Sköndal, eller Marie Cederschiöld, lyfte fram redan på 90-talet. Och det handlar om att man är, och jag tänker att du, Jonas, var lite inne på det också, att man kan vara komplement, alternativ, föregångare, så att säga. Och så ett fjärde alternativ som jag glömt bort, såklart. Men att, och jag tycker du, Jonas, lyfte fram så bra att det behöver inte vara antingen eller. Utan att det kan ju, det finns ingen, jag tycker ibland att det blir som en att man tar det för givet att den offentliga välfärdsstaten ska sköta allt. Och det är ju något vi har med oss från någon sorts nordisk välfärdsmodell. Men så har det ju egentligen aldrig sett ut. Och att civilsamhället finns ju för en anledning. Att det kanske inte är ett egen värde att man ska kunna avskaffa civilsamhället. För att om staten bara hade gjort ett uppdrag så skulle civilsamhället inte behöva finnas. Utan att, där tycker jag att era exempel, Linn, visar så bra att ni från Maskros barn kan bidra med vissa kompetenser och vissa drivkrafter. Och så sen då har socialtjänsten sina behov och sina intressen. Och sen, som vi har forskat så mycket om, när de här möts så blir det kompromisser. Och det är väl det ni är lite inne på, att vad är det ni behöver ge avkall på? Som frågan nu från Helena till exempel, att SOS-uppdrag kanske inte då omfattar liksom papperslösa barn till exempel. Hur gör man då? Så det är väl några reflektioner. Tusen tack, Malin. Hörrni, det här, jag tycker personligen att det är väldigt spännande frågor. Det gör också att tiden går väldigt fort. Klockan är nu 9:30, så vi kommer behöva runda av. Men jag hoppas att ni som har deltagit har fått med er en och annan idé eller tankeställare på det här webbinariet. Och som hoppas vi att samtalet fortsätter i sektorn, men också mellan sektorer, är kanske i särklass viktigaste framåt. Men stort tack, Linn Englund, för att din presentation här av Maskros barn och ert initiativ Extra vuxen, och grattis återigen till utmärkelsen årets initiativ. Och så tack till Patrik, Jonas och Malin som har medverkat i samtalet. Och förstås till alla ni som har deltagit. Varmt, varmt tack.